Hallå, hallå. Tjenare. Ja, jag har väl inte så jättemycket nytt att berätta, men lite grann i alla fall. Spel som jag har skaffat och spel som jag håller på att spela igenom. Och jag skulle vilja tipsa er om ett spel om ni har något litet, om vi säger nu, dotter eller en son på 4, 5, 6, 7 år, något sånt. Så ett ganska bra spel att spela är faktiskt Jarromite, som jag har skaffat. Det här är ju robotserien som kom ut i början av Nintendo, som man skulle ha hjälp av den här roboten Rob, för att spela med handkontroll 2. Men det funkar ju lika bra om man har en till spelare som spelar. Och då satte jag min dotter på handkontroll 2, så hon fick spela. Så hon fick öppna de här blåa och röda portarna med A och B, medan jag var den här professorn som samlade in dynamiterna. Och hon tyckte det var skitkul liksom, när vi gjorde det. Och så att det kan jag verkligen rekommendera. Det var skitkul. Sen är det en spelserie, det Super Turrigan, som jag aldrig har spelat igenom någon gång, som jag har skaffat på mig idag. Ettan till NES och Super Turrigan till Super Nintendo. Helt jävla gul kassett. Det här måste komma från jävla rökskadat hem. Ropa in en på Tradera. Och sen här i Örebro på Plopsi, så hittade jag Super Turrigan 2 för 200 spänn. Jag kollade upp senare och det är tydligen värt, det är UKV-utgåva, så det är tydligen värt, ja, bara kassetten i alla fall, en 500-600, så att det var ganska schysst kap tycker jag. Men sen har jag även träffat på, det är så jävla svårt det där med att Tradera, så om det är ett kort eller något på något spel, en bild liksom som man kan titta på, man ser inte om det är original eller om det är en kopia, för det finns ju kloner. Och det existerar jävligt mycket kloner till Game Boy Advance. Så jag ropar in de här, Mario vs Donkey Kong och Yoshi's Island, Super Mario Advance 2. Och båda är ju kloner, så att säga. De är riktigt fula. Packerna är riktigt fula på det här, liksom. Det syns ju, liksom, det är, de har ju tagit loggon och försöker pressa ihop, så det är ju inga bra proportioner på dem, liksom, hur de har gjort det. Och packet ser ju jävligt. Sen är det glittrigt på något jävla sätt också. Pappen är på kartongen inte alls som det brukar vara. Och spelet ser ju gräsligt ut liksom. Det är ju inte alls original. Och man kan tydligen kolla om det är kopier eller inte på dem. Om man har en jäkligt skarp lampa. Jag fick reda på det utav Andreas från Gaminggrannar. Jag var inne på Game här förut och visade när jag hade köpt dem. Så då sa han att om du lyser här inne vid kontaktytorna så kan du se om det är original. Då ska du kunna se att det ska stå Nintendo här inne. Så på det sättet kan man kolla liksom. Men de funkar ju skitbra att spela liksom. Så att jag har ju länge velat spela Mario vs Donkey Kong. För jag tycker att Donkey Kong till Game Boy är jävligt bra. Och apropå det så håller jag på att se igenom det här nu. Och jag hade ju jävla tur. Jag har inte haft en Game Boy SP på flera år. Jag sålde ju av dem förut. Och jag saknar ju att få spela Game Boy-spel på en upplyst skärm. Så därför ropade jag in två stycken på Tradera då. En av dem saknade laddare. Och det var två spel med. Star Wars, Lego Star Wars, vilket original. Och Sims Burst Out, som var en klon. Men allt där för 40 spänn. Så det var ju ett jävligt bra kap. Så, för det var ju meningen först att jag skulle fixa den till min son. Han, eller till
inte till han fyller år, utan till julklapp. Så jag ropade in också en, den gick på lite mer och det var ju skabbigt skick som fan på den. Så jag fick sätta klistermärken på den för att dölja mycket repor. Men det gick uppåt 140 spänn. Men jag fick ju laddare med också. Så det är bra. Den ska ju han få i julklapp då. Han får spela på. Jag kan verkligen rekommendera Donkey Kong till ni som inte har spelare. För det finns ju, uppföljarna är ju det här Mars of the Minis, Mario vs. Donkey Kong som finns på DS. Men det här är ju originalet så att säga. Och det är det bästa utav dem som man kan spela liksom. Så det här kan jag verkligen rekommendera. Jag tycker verkligen att ni ska spela det här. Riktigt bra. Bra kontroll. Bra musik. Skit härlig problemlösning. Det är helt underbart spel. Det är liksom Donkey Kong. Mer av Donkey Kong. Allt som finns i de gamla Donkey Kong. Det är mycket mer utav det. Riktigt härligt. Coola banor. Så sen så ropar jag in Orland 2 som min son ska få i julklapp. För han gillar Wario-spelen, tycker han är. Det är ju jag också, de är jävligt bra plattformsspel. Så det är där som jag har skaffat. Och ja, ett spel till Wii. Och det är Red Steel 2. Jag har inte spelat igenom det, men jag hittade det för 60 spänn. Förstår inte, men det här har, alltså det har ju fått bra betyg, men det är inte många som spelar tydligen liksom. Man hittar alltid för en extra, liksom billig peng i penning i affären, så att jag vet inte liksom, men jag känner att det här är skit. Jag har inte provat den, men jag har kollat lite på YouTube och sådär på filmer och det verkar ju jävligt bra faktiskt. Bra spelkontroll. Det första sög ju sig in i helsike. Men det här ska vara jävligt bra, säger de. Så jävlar vad man har att spela spel alltså. Men nu kommer julen, så förhoppningsvis så har man tid att spela. Som sagt var, Donkey Kong till Gameboy spel igenom och Gargoyle's Quest till Gameboy. Vilket också är jävligt bra. Så det var allt för mig den här gången. Och då får jag önska alla en riktigt god jul. Och gott nytt år om vi inte hörs innan det. Okej? Okay?